Men god dag och välkommen på dig! Kul att du tittar in här. Det är ju inte helt ovanligt i spel att man behöver karaktärer av olika slag. Man behöver göra karaktärer och man vill att de här karaktärerna ska få liv också. Det går att göra det där naturligtvis i Unity. Och för att göra det här så ska vi använda två stycken system så att säga. MecAnim och Make Human. Make-Human är ett program som vi ska kika på alldeles strax hur det funkar. I Make-Human så gör man människor helt enkelt. Du kan välja alla tänkbara karaktäristik som ska gälla för en människa och det är precis det man gör i Make-Human programmet. Det som du får ut av Make Human är en 3D-modell helt enkelt. En fast, solid 3D-modell. Det vi gör i Make Human är att tilldela en skelettstruktur till den här människan. Den här skelettstrukturen ligger liksom inbakad i människan och syns inte på utsidan så att säga. Men den definitivt finns den. Då kommer vi till andra steget att in i Unity använda ett system som heter MechAnim. MechAnim är ett system där du kopplar skelettstrukturen i till exempel en människa. Det kan vara spindlar, allt möjligt. Du kopplar den här skelettstrukturen till animationer som till exempel kan vara animationen för att gå eller animationen för att hoppa eller vad nu den här eh, karaktären man vill ha in har liksom stöd för. Så idag ska vi kika på de två systemen Mecanim och eh, Make Human som då ser till att eh, föra över en eh, modell till en tredje eh, värld som vi kan spela med den här karaktären. Jag har förberett lite lite grann här med en eh, 3 Jag har använt Terrain starter paketet så vi har en tredje värld med lite kullar och vi har lite sjöar och så vidare. Och Jag vill nu få en gubbe att springa runt i den här scenen. Under Asset Import Package lägger jag till ett Custom Package och eh, det jag vill lägga till här är en third person character, det vill säga en karaktär som jag kan liksom se snett ovanifrån bakifrån om man säger som så så att jag kan se hur karaktären i sig ser ut. Vi har ju kikat tidigare på first person karaktären som i princip bara är en kamera som du kan liksom styra med tangentbordet. Nu ska vi göra en third person character så att du kan få kameran placerad lite bakom och du kan se din karaktär som du håller på att spela med. Jag importerar min third person character och eh, det som vi då får med i min third person character är massvis med olika grejer. Det vi framför allt är intresserade av är allting som finns under animation. Ihop med dessa animations så finns det massvis med skript och lite... Eh, fbx som är modellen. Vi ska göra den här FBX-modellen men så här ser i alla fall standardkaraktären ut. En third person character och den här karaktären heter Ethan. Så vi tar och importerar allting som har med Ethan att göra och ser vad vi helt enkelt får ut. Sådär, Ethan är nedladdad och det första vi vill göra är att gå upp i vår scen och ta bort vår kamera. Vi kommer ju att importera den här third person character och karaktären i sig har ju troligen en kamera så vi kan ta bort vår kamera till att börja med. Så in på third person character och under prefabs så väljer vi att helt enkelt dra in våran third person controller som är prefaben som är vår person. Så vi drar in den i scenen, tittar var vi landar någonstans. Långt under nivån så vi tar och drar upp karaktären så att karaktären inte är mitt i sjön. Någonstans där. Nu befinner sig karaktären lite ovanför världen i alla fall. Klick, klick, klick. Så. Där har vi våran karaktär. Våran Ethan. Den tar vi och placerar i scenen. Och, eh, om vi nu tar och eh, kör det här spelet så kommer ju naturligtvis ingenting att hända eftersom vi inte har någon kamera som renderar det där. Så jag tycker vi tar och eh, lägger till en kamera i vår scen. Så där, hur vill vi då placera våran kamera? Ja, vi kan väl placera kameran på ett litet smidigt sätt så vi tar våran eh, vi och scrollar in lite grann där och eh, låt oss säga att jag är någorlunda nöjd med eh, utsnittet där så tar jag helt enkelt och markerar kameran. Går upp på assets, förlåt går upp på game object och eh, align with view. På det sättet så får jag då en kamera och kameran ligger och filmar på en viss specifik plats. Vi kan väl ta och titta på hur det ser ut än så länge. All compiler errors must be fixed before you can enter play mode. Vad har vi för compiler errors? Ja, här finns det ett felmeddelande rörande event systems. Jag vet att när det kommer felmeddelande som rör just event systems så är det ett paket som vi behöver installera och det paketet heter Unity UI. Så jag går in under package Manager, söker efter UI, hittar Unity UI och installerar det paketet. Så där paketet är installerat. Jag kan nu stänga den här och återvända till min scen och köra på play-knappen. Jag ser då kameran placerad rakt bakifrån och framför mig så har vi då karaktären Ethan. Jag går framåt och Ethan går framåt. Jag kan hoppa med Ethan, jag kan croucha, jag kan gå och jag kan gå i cirklar, jag kan svänga och vända på karaktären och eh, allting verkar fungera ganska väl. Så på det sättet ser karaktären Ethan ut helt enkelt. Jag vill nu använda den här karaktären, men jag vill inte spela med karaktären Ethan. Jag vill göra mig en egen karaktär. För att fixa det, för att skapa mig en egen karaktär, en egen människa, så surfar jag iväg till en webbsida. Och webbsidan heter Make Human. Så jag googlar på Make Human och kommer till en webbsida som gör en programvara som just låter mig tillverka människor. Under Downloads-knappen laddar jag ner MakeHuman för den arkitektur som jag har för tillfället och startade igång det. Så här ser programmet MakeHuman ut när jag startade det för första gången. I MakeHuman-programmet så kan jag sätta alla karaktäristik på en människa. I Make Human så lägger jag till helt enkelt och ändrar på massa reglage och penaler för att helt enkelt göra mig en människa. Jag kan välja allt möjligt för att tillverka en människa. Jag vill nu tillverka människan, låt oss säga Krille. Jag kan i listen här nere se ungefär vad det är som gäller för människan nu. Gender är neutral, age 25, muscle 50%, weight 100% och height på 1,65. Jag kan med de här reglarna bestämma hur mycket kvinnliga och manliga saker som ska vara med. Låt oss säga att vi tar en så mycket manlig individ. Jag kan bestämma ålder. Allt ifrån ett spädbarn och via reglaget upp till en ganska ålderdomlig gubbe och hela tiden så kan jag då se nere i listen på vad det är för någonting som jag har valt. Låt oss säga åldern. 49 blev det där, vilket stämmer utmärkt. Hur muskulös är jag? Ja, inte något vidare faktiskt, men eh, dra till mig lite grann sånt där. Wait. Ja, vi kan väl dra på lite grann där ungefär. Höjden, ja. Vad ska vi säga? Hur lång är vi? 1,18 står det där nere. Längre är jag ju. Eh, det, det, det. High 2,15, så lång är jag absolut inte. Så vi kan då dra ner de här lite grann så att vi får ungefär det vi är ute efter. Jag kan sätta proportioner i den här. Jag kan välja hur mycket är afrikanitet ett ord? Jag vet inte om afrikanitet är ett ord, men jag kan välja hur mycket afrikanitet och hur mycket asianitet. Är asianitet ett ord? Jag är osäker också. Jag är Caucasian i alla fall. Så på det sättet så kan jag då börja grundtillverka en person. Det är under modeling. <täusper> Jag kan modellera huvuddragen för karaktären. Jag kan också gå in och ändra på till exempel specifika saker för ansikte, specifika saker för torsson armar, ben och så vidare och så vidare. Vi kan gå in och titta på olika saker som vi kan ändra på i de olika här. Hur ska huvudformen vara? Jag kan sätta precis hur till exempel ögonbryn ska se ut och allting och sånt här. Det här ska ju bli en karaktär som jag ser bakifrån så hur tänder och så vidare ser ut spelar ju naturligtvis ingen större roll. Jag kan i alla fall med hjälp av Make Human gå och ändra på alla tänkbara reglage i den här och få saker och ting att bli precis som det hade tänkt mig. Jag kan gå in på individuella fingrar och bestämma precis hur sådana saker ska se ut. Så med hjälp av MakeHuman så kan jag då göra alla tänkbara inställningar som jag vill ha. Jag kan under Geometries lägga till lite kläder. Det finns några olika saker. Vi kan till exempel trycka på de typen av skorna. Sen så vill jag ha en... Vad ska vi dra till med? En skjorta är väl trevligt. Något sånt där. Vad vill jag ha för hår? Ja, vidare så kan vi gå in på och titta på olika material och säga hur vill jag att ansiktet ska se ut. Medelålders Asian Female? Nej, vi kan väl se här och uh, utifrån de här så kan man då se precis vilken typ av människa man ska ha. Under pose så kan man då lägga till benstrukturer men det kommer vi till senare. Jag tänkte vi ska ta och se om vi kan få till lite hår på den här också. Under geometries och hair så kan jag då välja lite olika frisyrer som jag kan tänkas vilja ha. Eller inte vilja ha. Något sånt där, nej. Så jag kan, då, jag kan då välja olika typer av frisyrer och så vidare också. Så nu har jag då en människa som jag tycker stämmer skapligt överens med vad jag hade tänkt att använda mig Vi kan ju naturligtvis lägga avsevärt mer tid på det här om vi känner för det, men det gör inte jag. Så! Under nu Materials och eh, Pose Animate, här ska vi vara. <kör> Under Pose Animate, här har jag då för tillfället ingen benstruktur. Eller som vi säger i d språk, jag har ingen rigg på det här. Det finns olika riggar jag kan använda mig av och riggen är helt enkelt en benstruktur. Den vanligaste benstrukturen som vi använder i de här spelen är en benstruktur som heter Game Engine. Jag får upp en bild på var någonstans benstrukturen är. Var är mina joints? Här har vi en joint och här har vi ett skelett. Så allt det här är olika joints. Och utifrån de här olika jointsen så kan jag då i mitt 3D-program sedan få liv i den här karaktären och få karaktären att helt enkelt röra sig helt enkelt. Det finns olika typer av benstrukturer och olika benstrukturer har olika antal ben. Just den här benstrukturen innehåller 53 stycken ben. Vi kan vända, använda någon annan benstruktur, till exempel default-benstrukturen som då innehåller 163 stycken ben. Här kan vi då se att speciellt ansiktet är avsevärt mer finmaskigt och jag kan göra massvis med olika uttryck med mun och så vidare för att få den strukturen att funka bra. Vi kommer ju att se karaktären rakt bakifrån så en väldigt enkel benstruktur gjord för game engines fungerar jättebra. Låt oss nu säga att vi är nöjda med våran människa. Då trycker jag på exportknappen där uppe. Jag får en liten bild över av hur människan kan se ut. Och jag kan då välja mellan olika format som jag vill mata ut den här människan som. I vanliga fall så är det filmboxformatet som är bra att använda sig om. Jag kan välja vilken scale unit jag vill ha, låt oss säga i meter. Det spelar inte så himla stor roll. Och sen så kan jag då välja lite andra saker som har med just riggningen att göra om jag känner för det. Det känner inte jag för. Jag är jättenöjd som jag är. Så jag tar nu och exporterar min modell. Låt oss säga att vi lägger den på skrivbordet. Och jag exporterar modellen som eh, Krille helt enkelt. Så, krille.fbx. spara den på skrivbordet och vi kan se när det har sparats färdigt att jag har fått min fbx som heter Krille och jag har fått en mapp som heter Textures. Inne i Textures-mappen så där ser textures-mappen ut. Så in i textures-mappen ser jag då olika bilder som då har genererats. Här ser jag till exempel ögonen. Jag kan naturligtvis välja andra ögon om jag vill det. Här ser jag kläderna som används en normal map för det där, skorna ser ut på det där sättet och diffuse mappen till skorna och hudtonen också. Så nu har jag allting som kan tänkas behöva så jag stänger Make Human och hoppar in i mitt terrain starter projekt igen. Nu vill jag få in den här människan i eh, Unity, så jag gör en ny mapp där jag lägger allting som har med den här människan att göra, kallar mappen för exempelvis Krille och tar helt sonika och drar och släpper alla saker som har med just Krille att göra in i den här mappen. Så med Krille Asseten markerad så tar jag Textures mappen och Krille fpxen och drar och släpper helt enkelt in dem i Unity och på det sättet importerar dem. Jag får då upp en liten varningsruta att eh, den här materialet innehåller en normal map och för att den ska bli en normal map så behöver den sättas till en normal map och jag kan då klicka på fix now knappen för att automatiskt göra det. Så jag klickar på fix now knappen. Om ja, vi nu vecklar ut Krille och textures så ser vi att vi har en normal map och det här är en riktig normal map eftersom det, den är markerad då att vara just som en normal mapp. Så min normal mapp har blivit en normal mapp. Jättebra. Då funkar det där. Så vi kan väl se vad det är för någonting som vi har skapat. Jag tar min Krille och drar ut och släpper den i scenen. På det där sättet ser Krille ut. Jag ser att eftersom min andra karaktär, min Ethan, var lite småkortare och jag är lite längre så ser jag den skillnaden här. Jag kan naturligtvis gå in och modifiera den där men låt oss nu säga att vi är nöjda med karaktären Krille på det sättet. Vi kan då titta lite noggrannare på Krille. Vi markerar Krille och tittar här uppe i stan. Här har vi den riggningen som ska gälla för karaktären och vi får olika animationer och vi får material också. Om vi börjar med riggningen så väljer jag vilken typ av rigg eller rättare sagt vilken typ av skelettstruktur som den här ska använda sig av. I och med att vi i Make Human satte att vi faktiskt ville ha en skelettstruktur så följer det helt enkelt med. Jag väljer skelettstrukturen Humanoid eftersom det här är en Humanoid-typ. Jag kan trycka på Apply-knappen och det som då händer bakom ytan är att benstrukturen i Krille kommer att användas helt enkelt på den här jag kan då kika vidare på modellen så här får jag information om just modellen jag använder. Jag får då även upp olika saker som har med animationen att göra. Och här har vi de sakerna som är med materialen. Vad jag kan se i bilden här så har vi redan fått materialen så det verkar ju ganska så bra. Min karaktär Ethan kan massa saker Ethan kan gå och så vidare. Jag vill använda alla animationer som finns i Ethan karaktären. Jag vill så att säga kopiera det här med att gå och hoppa och springa och svänga och så vidare. Jag vill kopiera alla de sakerna och placera på min nya Krille-karaktär som jag har gjort. Det tänkte jag vi skulle ta och fixa till för än så länge så är ju Krille en tämligen livlös karaktär men det ska vi nog kunna råda bot på tror jag. Om vi tar och Tar de markerar våran Krille-karaktär så kan vi då se att krille eh, vill ha en animation controller. Den här animation-controllern är den kontroller som ser till att hantera alla rörelser som vi har. Vi har ju en third person character, Ethan, har vi lagt in där och Ethan har en mapp som heter just Animator. Och i Animator för just Ethan så finns det en animation controller som heter third person animator controller. Från Ethan så drar vi och släpper den på kontrollen för karaktären Krille. På det sättet så har Krille nu alla animationer som den gamla third person hade. Vi kan nu ta min third person, gamla Ethan så att säga och inaktivera Ethan. Vi tittar lite närmare på karaktären Krille och ser vad karaktären Krille består av. Om vi går in under Krille och markerar prefabben för Krille så kan vi då se till exempel under rigg de olika sakerna som då den här karaktären består av. Om jag trycker på konfigurknappen, knappen så framförallt så letar jag när jag har gjort riggen så letar jag efter en bock där det betyder att allting har gått bra. Jag kan nu titta på den här karaktären genom att klicka på konfigurknappen. knappen det jag får upp i den här rutan är en så kallad T-pose för den här karaktären. Jag kan nu tydligt se benstrukturen i den här karaktären. Jag kan zooma in lite ytterligare så att vi tydligare ser karaktären och benstrukturen som karaktären har. I den här karaktären så får jag upp alla saker som den här karaktären har. Det jag letar efter framför allt är gröna grejer här. Gröna grejer i den här kolumnen betyder att saker och ting funkade att importera. Om jag trycker på Muscle and settings så får jag då upp karaktären. Vi kan kika på karaktären lite grann ifrån sidan. Jag får då upp karaktären och jag kan titta på karaktären. Utifrån de här olika spakarna som finns här så kan jag då dra i stora muskelgrupper och ändra dem. Vi har till exempel en Open Close. Där jag kan dra och släppa. så Ligga och sova kanske. Eller Hoppa över någonting jättehögt på det där sättet. Jag kan vrida mig åt höger och vänster. att titta lite grann framifrån på karaktärerna också. Jag kan vrida kroppen åt olika håll. Jag kan eh, vrida hela kroppen på det där sättet. Jag kan göra in en out, jag kan växla mig på det där sättet så jag kan då hantera kroppen på flera olika sätt. Om det är något specifikt jag är ute efter, vi kan titta på fingrarna där också. Här ser vi att fingrarna kan röra sig allt eftersom vi hade en benstruktur som ligger även på fingrarna så jag kan öppna fingrarna på det där sättet också. Vi har ben som ligger inne i fingrarna helt enkelt. Om det är något annat jag specifikt är ute efter, till exempel till exempel det vänstra benet så kan jag då välja just det vänstra benet och till exempel vrida det vänstra benet in och ut. Eller om jag vill twista foten lite grann sådär. Så allting vad karaktären gäller så kan jag då ändra det. Och det gör jag då i den här på grund av att jag har satt in att den här karaktären ska då ha en benstruktur. Trycker på den knappen för att återvända igen till Unity. Så nu har jag en karaktär Krille och karaktären Krille kan alla de här sakerna. Bland annat så finns det en Animations-controller på den här. Vi dubbelklickar på Animations-controllern och kan då se de olika sakerna, de olika animationerna som då utgör den här. Jag kan titta och med hjälp av att dubbelklicka helt enkelt, så jag hoppar tillbaka igen. Om jag tittar på den vanliga animationen som heter Grounded och så dubbelklickar vi på den. Då får jag upp alla saker som den helt enkelt kan. Jag får upp ett Blend Tree för de olika rörelserna och jag kan då om vi viker upp den där så kan jag då få en liten förhandsgranskning om hur Blend Treat för de här olika karaktärerna ser ut. Om human ska springa så kan jag då säga till karaktären att springa och jag kan se hur animationen för springa ser ut. För att gå så kan jag klicka på hur animationen för att gå ser ut. Och, det vi gjorde i och med att vi gjorde en karaktär med make human och sen så importerade vi third person controllern så på det sättet så kan vi då välja de komponenterna som vi inte har lust att göra själva så att säga alla de här animationerna för att gå och springa och hoppa och ducka och så vidare. Vi lånar alla de animationerna ifrån en annan rigg ifrån en annan skelettstruktur nämligen den här vanligt förekommande i figuren och på i figuren så kan vi då lägga på någonting annat som gör att det är min karaktär som gör de olika sakerna. Jag kan i alla de här olika eh, fälten som finns här via programkod berätta vad det är för de vill göra. Så om jag Tycker det här ser bra ut och vi valde ju att importera Blend Treat som då innehåller alla tänkbara animationer för en karaktär. Jag valde ju att importera Blend Treat ifrån en färdig karaktär så nu har vi vår karaktär här och det jag vill göra är naturligtvis att titta om min karaktär kan röra på sig så trycker på play-knappen på den där. Här har vi min karaktär och eh, än så länge så kan karaktären inte göra någonting. Vi behöver koppla ihop den här lite grann till. Om vi tar och tittar på vår karaktär Krille, heter sådär och eh, Krille ser ut på det sättet. Det som då skiljer min gamla karaktär ifrån min nya, lite sådana saker behöver vi titta på. Om vi tittar på den gamla karaktären third person controller så hade third person controller en rigid body och en Capsule Collider. De sakerna behövs. Dessutom har vi ett par skript också så det får vi ta och lägga till. Så jag det en component som är en rigid body. Jag addar en komponent som är en Capsule Collider. Där har vi den. Så tittar vi först på vår Capsule Collider. Den ser ju ut att vara lite, lite fel. Den ska bland annat höjas upp en del. Den ska göras lite mera. Den kan faktiskt vara i mitten där. Vi behöver ändra höjden på den. Min Capsule Collider ska vara lite större. Jag kan minska radien för att den ska liksom träffa på karaktären lite bättre. Något sånt där kan vi höja karaktären en aning och kan väl minska lite grann på boxen här också så att vi ser hur den ser ut. Så nu har vi en Ridded Body och vi har en Capsule Collider. Vidare så ville karaktären ha ett par stycken skript som heter Third Person User Control och Third Person Character. Så på min gamla karaktär så hittar vi de skripterna, third person, den och third person, den där. Och de två skripterna ska nu tillhöra min karaktär så jag drar och släpper skripten på krillen. Nu ska vi se. Krille har massvis med olika saker och olika skript. Och eh, ibland, kan man, ibland kan man behöva ändra den här lilla Ground Check Distance-variabeln. där. Eh, vi kan behöva höja den. Men eh, vi får se om karaktären funkar. Sparar och eh, testar det där. Jag kan gå. och... Det här ser jättebra ut. Så här ser Krille ut. Krille är inte speciellt vacker i ansiktet eftersom jag inte har gjort någonting med ansiktet. Vi behöver inte göra någonting med ansiktet i och med att vi hela tiden ser karaktären bakifrån. Men det som jag tycker är lite häpnadsväckande är i alla fall det att vi började med att starta igång Make Human-programmet och gjorde en karaktär i Make Human och sedan så lånade vi helt enkelt animationsriggen ifrån en tidigare karaktär som fanns i spelet och så la vi på det. För att vi ska kunna titta om oss om ordentligt så vill jag sikta in kameran någorlunda rätt och säga till kameran att Game Object Align With View för att på det där sättet sätta kameran på ett specifikt ställe bakom. Vidare så kan vi väl ta och säga att jag vill använda Full HD och eh, Maximize on Play och för att kameran ska följa efter Krille så gör vi kameran som ett barn till Krille. Så Krille nu för tiden innehåller Animator-controllern ifrån Ethan den innehåller en rigidbody, den innehåller en Collider och de här två skripten som vi hade. Nu är det dags att trycka på play och se vad vi har skapat. Här har vi karaktären Krille. Jag kan då trycka på pilen framåt och jag kan... Jag kan helt enkelt gå med den här karaktären och det ser ganska, ganska trevligt ut. Krille kan hoppa. Och krill kan göra allting som, krill kan fastna också. Nu är det nog någonting med min Capsule Collider. Titta på Capsule Collider här, jag har märkt att det kan vara lämpligt ibland att flytta upp groundchecken lite, lite grann, kanske upp till komma 3 någonstans där. Man kan i och med att vi har ett skript så kan vi laborera lite grann med variablerna så att vi får variablerna dit vi vill ha dem helt enkelt så att karaktären rör sig på det sättet som vi hade tänkt oss att den skulle göra. Sådär. Karaktären som vi precis skapade i MakeHuman kan göra allting som karaktären Ethan kunde och på det sättet så kan vi då använda programmet Make Human för att skapa en ny karaktär. Må det vara ung eller må det vara gammal eller långhårig till och med också. Och sen så kan vi då importera den karaktären till Unity och använda någon av de färdiga karaktärernas animationsriggar och lägga de riggarna på den benstruktur som vi har just för tillfället i den karaktären som vi har gjort. Så på det sättet så kan vi då få liv i en fpx som vi har skapat oss i MakeHuman. Tack och hej!